Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Balti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångor upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångor upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Steitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångor upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara. Hej,